En spännande historisk krigsmedalj från svensk stormaktstid, det skånska kriget. Och den här medaljen är då präglad med anledning av slaget vid Lund som ägde rum den 4 december 1676 och som då var en del av det så kallade skånska kriget. Och striden stod mellan en invaderande dansk armé under Kristian V och en svensk armé ledd då av den dåvarande svenska kungen Karl XI. Drabbningen vanns så småningom av svenskarna och blev också ett av de blodigaste slag som någonsin utkämpats i Norden. Förlusterna var enorma med ungefär 50% döda på vardera sida då. Efter slaget så låg cirka 6500 danska och 3000 svenska döda och döende soldater på det frostiga fältet norr om Lund. Därutöver tillkom för danskarna cirka 2000 tillfångatagna och mellan 500 och 1000 sårade. Svenskarna hade då mellan 2000 och 2500 sårade. Det här slaget vid Lund avgjorde inte på något sätt det skånska kriget men gjorde det möjligt för de svenska trupperna nu att stanna kvar i Skåne. Och det här är då en väldigt intressant och sällsynt medalj som är utgiven då till minne av den här segern. Och det är Arvid Karlsten som är gravör. Medaljen är präglad i brons och förgylld. Och det man kan säga om de här förgyllda bronsmedaljerna är att den sannolikt är präglad direkt på kommersiellt initiativet av Arvid Karlsten för att säljas till, kan man säga, hugande spekulanter. Vad vi ser, det är en fantastisk kvalitet på medaljen. Den är helt oskadd, helt intakt i sin förgyllning. Så den här fyller ju liksom dubbla funktioner, dels mindre än om svensk stormaktstid och det enormt blodiga skånska kriget. Den illustrerar också en viktig aspekt utav medaljpräglingens historia där gravörerna ofta hade också ett kommersiellt intresse av sidoförsäljning då, utöver de rena uppdragen som lämnades från regering och kungen då. Och tittar vi sen på åtsidan så har vi då den lagerkrönte konungen Karl XI med högervänd bröstbild och mantel draperad över bröstet då. Och i omskriften kan vi då läsa Hoc Solo V1, alltså Vin Dice Tuta. Och om man översätter då den här latinska texten då så skulle det kunna bli som trygg endast genom denna hämnare. Och det var ju ett väldigt tydligt budskap då att endast genom Karl XI:s hämnande hand så kunde då skåningarna känna sig trygga då va. Och tittar vi sen på frånsidans motiv så har vi då konungen stående till vänster iklädd en antik rustning och det var också ett väldigt vanligt sätt att illustrera kungen vid den här tiden. För all del under 1600-1700-talet så avbildas ofta kungen som en antik krigare då stående med, som i det här fallet, med spjut och sköld. Framför honom så har han då en knäböjande kvinna som illustrerar Skåne då, alltså, och nedanför kvinnan så har vi då Skånes vapen då, så att här kuvar konungen Skåne och kvinnan som illustrerar den Skåne då, knäböjer framför konungen då. Och i omskriften så kan vi då läsa på latin Redeo Veteres Avctura Triumphos, vilket också då översatt till svenska skulle kunna tolkas som återvänder jag för att lägga nya triumfer till det gamla. Och kvalitetsmässigt då så sätter jag ungefär 0-1 på den här. Den är ju egentligen helt orörd. Den har lite hanteringsmärken men vi ser ju fälten är fantastiska och den har ju inget egentligt slitage. Den är ju lite kabinettslitage på de höga partierna. Och det här är en medalj med 48 mm diameter och vikten är 44 gram lite drygt. I Bror Emil Hildebrands bok Kungliga medaljer så upptas den här under referens nummer 58. Så det är en rejäl pjäs. För dig som har då ett historiskt intresse kombinerat med ett numismatiskt intresse så är den här typen av
historiska krigsmedaljer då fantastiska exempel på tidsmaskiner, så som jag gärna förkunnar då. Med den här medaljen i din hand så färdas du nu till en svunnen tid, till en svunnen plats i svensk stormaktshistoria. Det är mycket mer än en medalj, det är en historisk tidskapsel då, va. Okej, jag hoppas ni tycker de här korta presentationerna är lite intressanta. Det kommer mera. Så stay tuned. Okej, tack ska ni ha.